God afton. De brukar ju skryta med att Birger Nilsson är uppe och har stående ovationer i slutet. Så vi tycker vi börjar med 10 sekunder stående ovation så vi får lite fart på den här kvällen. Tack. Vi har alltså tagit oss fram till årtusendets sekund. Sen om den, va? Det är alltså när Bob Hund-operan börjar med Bob Hund på scenen. Vi ska inleda med ett citat av en människa som kallar sig för Hugo Ball. Inte reklamare som ser ut som Jules Verne och kommer från norr om Ängelholm, utan en helt annan människa, en dadaist. Han hävdade att en enda vårnatt kan förändra en människa på djupet mer än all litteratur i hela världen. Den enda skillnaden är att man inte kan återkalla den här vårnatten med hjälp av egen fri vilja. Det är det vi ska försöka göra idag, mina damer och herrar. Vi ska försöka återkalla en enda natt med egen fri vilja. Vi ska göra opera tillsammans. Från den som häller upp ölen till den som dricker ölen. Från den som spelar musiken till den som lyssnar på musiken. Min vårkollektion har varit klar sedan länge och den består till 100% av otåligt material. Vi är Bob Hund-opera och du är en blomma på ett brinnande fartyg. Oh,
rytmens mästare. Tack. Varje hus i din stad bygger på en ruin. Kombinationen som du spelar, kompis, läck och bensin. Och all den törst som du släcker väcker spökena till liv. Först när minnet är raderat blir glädjen intensiv. Blommor som du växer bara på brinnande fartyg. Tack så mycket. Ja. Där borta står Jonas Jonasson. Vi lärde känna varandra när vi var 14 år gamla. Jag var mycket avundsjuk på Jonas. Han köpte en vinylskiva som jag ville ha. Och jag har ändrat historien till att det var Computer World av Kraftwerk. Det kan synas luddigt 1981 när de sa detta. Men ack, tyvärr var rätt de hade. Då såg det ut i Jonas Jonassons hjärna på Jonas Jonassons pojkrum som det ser ut i den här hörnan, och äntligen har det blivit så. Men vi skulle inte vara någonting utan en kille från Södertälje som tidigt kom med i orkestern. Han firade en Lucianatt samma år, 1981, genom att spela in sig själv på en kassettbandspelare skrikandes primalskrik i en tom gångtunnel i Södertälje. Och resten är inte historia, resten är opera, mina damer och herrar, jävlar! Thank you.
fotografera här inne i salen. Nu utmanar vi er att fotografera under tiden riffet pågår. Ni har 20 sekunder på er att ta en enda bild. Tar ni två bilder blir jag sur. Jag vet att Borgvund människor är ju, vi har ju för övrigt världens finaste publik. Det är ju, jag blir så nervös när jag ska prata med er. Tack. Vi tar 20 sekunder stående ovation så vi kommer någon vart, eller hur? Thank you.
sjukt och farligt som gör dig glad. Jag ska läsa dina tankar nu, ord för ord, rad för rad. Tänk på något mjukt och härligt som gör dig svag. Vi ska plocka dina onda blommor, blad för blad, dag för dag. Det finns vissa attityder i det svenska samhället som hävdar att personer som Jan Nessing och Mats Hellqvist inte behövs. Det är därför de behövs mer än någonsin, eller hur? Ja. Man frågar sig själv, så här, vad ska man med en opera till? Vad är den? Det är de ädla konsterna som vi har pratat om, va? Som har spridit sig i samhället lite. Sociala medier och alkohol och skäggförlängning och så vidare. Det är popkultur som har tagit sig nya vänder. Vi kan inte rå över det, varken du eller jag. Jan Essing stötte på detta fenomenet redan någon gång i början av 90-talet. När vi hade varit i vår första replokal. Så skulle vi gå och ta en öl efteråt och då hade han ju sin trasiga hatt som vi sålde på auktion. Stoppa inte mig om ni har hört den här förut. Det var hål i hatten och stearin på hatten. Saken till det hela hör att det var en mycket svårt kriminell gangster som hade skjutit en polis på det här stället bara veckan innan. Så de var ju inte sådär selektiva med vem som kom in eller inte.
Men de sa till Jan Essing, här kommer du inte in med den där hatten på dig. Och då säger Jan Essing, okej, jag tar av hatten. Och så säger vakten, ja tyvärr, det går inte nu heller. Det var då vi bildade Bob Hund, kan man säga, den kvällen. Och det var Mats Hellqvist som hittade honom! Just som man tror allt har ordnat sig, vill man vara gladare. Just som man tror allt har ordnat sig, vill man vara gladare. En enkel melodi
Tack så mycket. Dags för lite stående ovationer, kom igen nu då! Kom igen! Kom igen! Tack så mycket. Tack så mycket. Spara dem som vi tycker om. En rätt år, jag följer dig. Du följer mig överallt för säkerhets skull. Jag är där, du är där. Vi följer varann överallt för säkerhets skull. Du river
måste pågå ett par dagar till. Åh, döden, hör min fråga. Kan du spara dem som vi tycker om? Ännu ett år. Åh,
döja. Nu är det bara du och jag. Nu är det bara du och jag. För säkerhets följer dig.
att det ska vara vi mot dem. Men vilka är de? Och får jag fråga en personlig sak? Vilka är vi? Du vill att vi ska resa oss upp. En riskgrupp, en fin familj som bor på denna heliga plats där allt, allting bara handlar om oss. Knackningar i väggen som inte går att tyda. Finns inga regler men du väljer att lyda. Utan framtag, nybyggare utan framtid. Mycket tryggare i närstrid. Du tycker att jag drömmer. Jag som inte ens kan sova. Mitt sjätte sinne flidan ingen gåva. Festen är tänkte avsluta med där vi började. Bob Huns första konsert någonsin var alla var där utom jag tror jag, när man frågar så här i efterhand. Men vi spelade på ett ställe i Stockholm. Det var ett bord här, lite middagskäk, så jag trampade i någon spytt i panna. Det blev jättedålig stämning. Han puttade mig, höll på att ramla på en gravid kvinna. Folk satt så här hela konserten. Bassträngar gick som flygpapper, ja, och så vidare. Slutar med att jag såg på Rådmansgatans tunnelbanestation. Den kvällen, ingenting att rekommendera. Men vi är tillbaka där vi började, så vi ska avsluta med... vi skrotade alla låtar utom den här då, som heter Den ensamme sjömannens födelsedag. Och det är Jonas, Conny, John Essing, Mats och Christian Gabel, Jonas Nydesjö och Malmö Operaorkester och Dombasa. Tack så mycket för ikväll. Tack så mycket. Jag ska avsluta med att säga att vi dedikerar den till, eftersom ni sitter och kollar era telefoner i 90 fall av 100, så tillägnar vi denna melodin den nya svenska folksjukdomen responsberoende, som ni måste ta i tur med från och med idag.
Men för att själva ge en dödlig dos, ta fram era telefoner så ska jag gå ut och hälsa på er nu de sista minuterna. Sen får ni dra åt helvete. Okej. Okay.